Lite glass. Mamma? Mm. Glassbilen. Glassbilen? Lite glassbilen. Mamma? Ja. Glassbilen. Ja, var är glassbilen då? Glass. Var är glassbilen? Blev glass. Mm. Mamma? Ja. Blev glass. Glassbilen. Mm. Hur låter glassbilen då, Felix? Hur låter glassbilen? Ja. Hur låter glassbilen? Titta på bilen. Kom då. Mm. Titta. Ja, men vi kan titta härifrån. Vi ska inte gå och köpa idag. Mm. Men vi kan inte gå. Vi ska titta härifrån. Hej då. Hej då, glassbilen. Tobbe, glassbilen. Ja, där kom glassbilen idag. Tobbe, glassbilen. Tobbe, glassbilen. Tobbe, glassbilen. Tobbe. Ja, vi ska inte till glassbilen idag. En annan dag. Titta på bilen, pappa. Baka cykel. Jaha. Baka cykel. Mm-hmm. Baka cykel. Ja, där är en cykel. Som åker på bilen. Titta. Är du trött? Mm. Ska du sova? Nej. Titta. Ja, vad är det för någonting? Jag ska ha bilen. Mm. Titta. Du får titta sen. Jag håller på att filma nu, Felix. Åh, vad det bökar.